Välkommen till Svensk diktamen. Idag lyssnar vi på ett samtal om Sveriges moderna historia. Maja och Oskar pratar om hur landet förändrades. Hej Oskar, kan du berätta om Sveriges moderna historia? Ja, gärna. Var ska vi börja? Hur såg Sverige ut på 1800-talet? Det var ett jordbruksland. De flesta bodde på landsbygden. Landet var fattigt. Hur många bodde i Sverige då? Omkring 2,5 miljoner. Vad hände sedan? Industrialiseringen kom. Maskiner ersatte handkraft. Fabriker byggdes i städerna. Flyttade många till städerna? Ja, många flyttade från landet till staden. De sökte arbete i fabrikerna. Växte befolkningen? Ja, befolkningen växte snabbt. Den dubblerades mellan 1800 och 1900. Bättre jordbruk gav mer mat. Medicinen blev bättre. Var livet bra för alla? Nej, livet var fortfarande svårt för många. Över 1 miljon människor utvandrade. De reste till USA. När hände utvandringen? Mellan 1850 och 1920. De sökte ett bättre liv. De drömde om egen jord. Nu vill jag prata om politiken. Vad hände? År 1800 fick Sverige en ny grundlag. Den begränsade kungens makt. Makten flyttades till riksdagen. Fick fler personer rösträtt? Ja, år 1865 fick fler rösträtt. Adeln förlorade politisk inflytande. Präster förlorade också inflytande. Fler människor kunde påverka politiken. Vad var folkrörelserna? Stora rörelser som kämpade för förändring. Arbetarrörelsen kämpade för bättre arbetsvillkor. Frikyrkorörelsen samlade troende. Kvinnorörelsen kämpade för kvinnors rättigheter. Nykterhetsrörelsen kämpade mot alkohol. Vad gjorde de konkret? De demonstrerade för sina krav. De startade bibliotek och studiecirklar. När kom demokratins genombrott? Mellan 1917 och 1921. Alla män fick rösträtt. Och kvinnor fick rösträtt år 1921. Det var ett stort steg. Absolut. Alla vuxna fick samma rätt att rösta. Vad hände under första världskriget? Kriget började 1914. Sverige var neutralt. Men det var brist på mat. Människor fick ransonera. Vad hände efter kriget? Landet moderniserades. Elektricitet drogs in i hemmen. Bostäderna blev bättre. Många fick det bättre. Vad är folkhemmet? Per Albin Hansson talade om det år 1928. Folkhemmet betydde trygghet och gemenskap. Alla skulle ha det bra. Samhället skulle ta hand om alla. Hade 30-talet några mörka sidor? Ja, tyvärr. År 1931 sköts demonstranter i Ådalen. Militären öppnade eld mot arbetare. 5 personer dog. Fanns det rasism också? Ja, det fanns rasism i samhället. Myndigheterna bedrev rashygien. Människor placerades på institutioner. Och den svenska modellen? År 1938 kom Saltsjöbadsavtalet. Fack och arbetsgivare bestämde sig för att förhandla. Detta blev den svenska modellen. Staten blandar sig inte i löner och villkor. Fack och arbetsgivare löser frågorna tillsammans. Andra världskriget då? Kriget började 1930. Sverige var neutralt igen. Röda korset räddade många människor. Vad hände efter kriget? Rekordåren började. Mellan 1945 och 1926. Ekonomin gick starkt. Hur byggdes välfärden ut?
Arbetsveckan blev 40 timmar. Man fick 5 veckors semester. Barnbidrag och pensioner förbättrades. Kom det många invandrare? Ja, många kom från Finland och Grekland, från Jugoslavien och Turkiet. De arbetade i fabriker. De hjälpte till att bygga landet. Vad var miljonprogrammet? 1 miljon bostäder byggdes på 60-talet. Städerna växte snabbt. Många fick moderna hem. Förändrades kvinnors roll? Ja, fler kvinnor började arbeta utanför hemmet. Daghem byggdes ut. Vad var du-reformen? Alla började säga du till varandra. Man slutade med titlar. Samhället blev mindre formellt. Vad hände på 70-talet? Industrikrisen kom. Fabriker lades ner. Många förlorade sina jobb. Sverige gick mot ett informationssamhälle. Och politiskt? År 1976 fick Sverige en ny regering. Första icke-socialdemokratiska regeringen på länge. Hur var 90-talet? Invandringen ökade. Segregationen växte. Främlingsfientligheten ökade. Men fanns det framsteg också? Ja, individens rättigheter stärktes. HBT-personer fick fler rättigheter. Diskriminering blev förbjudet. Vad betyder den digitala revolutionen? Datorer blev vanliga i hemmen. Internet förändrade hela samhället. Smartphones kom sedan. Artificiell intelligens blev en del av vardagen. Sverige är nu ett modernt digitalt samhälle. Tack för att du berättade allt detta. Varsågod. Det var roligt att prata om. Det här var ett samtal om Sveriges moderna historia. Tack för att du lyssnade. Vi ses i nästa avsnitt.